slottsbacken kan med fog sägas vara kungsleden in i gamla stan, krönt av Storkyrkan. Det som här sökte sitt hemvist valde verkligen vettigt. Vattenvägen utifrån havet bands här ihop med Mälaren. Dessa mötande stråk blev för det obanade landet ett samfärdsmedel som inbjöd till köpenskap, ett bindemedel som alltid har förenat människor. Under 700 år har den lilla Stadsholmen på knappa 50 tunnland spritt ut en bebyggelse som nu med malmar och inkorporerad ytterområden upptar en yta av 4900 kvadratkilometer. Gamla stan är inte ens en halv kvadratkilometer. Där nere på den gamla marknadsplatsen högst uppe på Holmensås började det på 1200-talet, började på den öppna plats som kallas Stortorget. På 1200-talet var det inte så storslaget som det senare blev. Hit har nu all köpenskap strålat samman till sitt nutida högkvarter, Börsen. Stortorget idag är, då det får vara i fred för stinkande bilister, en högst angenäm vistelseort. Dess västliga sida med trappgavelresningen erinrar förstås om Christian Tyranns blodbad den 8 november 1520, då Laus Petri såg en ynklig och jämmerlig syn, hur blodin med vatten och träck som så årsvara plägar lopp i rännestenar ned av torget. Nu får studiegrupper och turister skåda andra ovanligheter, till exempel hur den ribbingska portalens pompösa överstycke har fått en modern förgyllning av en kringla, basunerande bagrirörelsens samhällsnytta. På andra sidan torget i det grillska huset driver Stadsmissionen en konditorirörelse att vila vid. Ja, Stortorget bjuder på väderkvickelse av många andra slag. Då solen skiner värmande över gränderna rycker dess lasaroner ut av pryda bussmagnaternas och Svenska Akademins hus. Ett gott bland allt det onda i förintelsen av Brunkebergs torg var att den ståtliga brunnen bortförd härifrån på 1850-talet återförd. På andra sidan torget i det grillska huset driver Stadsmissionen en konditorirörelse att vila vid. Ja, Stortorget bjuder på väderkvickelse av många andra slag. Då solen skiner värmande över gränderna rycker dess lasaroner ut av pryda bussmagnaternas och Svenska Akademins hus. Ett gott bland allt det onda i förintelsen av Brunkebergs torg var att den ståtliga brunnen bortförd härifrån på 1850-talet återfördes hit. Så nu gäller inte längre uttrycket för förgäves ansträngning hoppa på Brunkebergspumpen. Nu vilar man åter vid Stortorgsbrunnen, lyssnande till Sankt Gertruds klockspel, daglig konsert från Tyska kyrkans torn. Svartmangatan har fått sitt namn av ett på 1300-talet anlagt svartbrödarkloster. Gatan blev småningom ett tillhåll för burgna köpmän, framförallt guldsmeder. Till vänster här passerar man det pampiga hus som riksskattemästaren Jesper Mattsson Krus 1620 lät bygga som ett hotell för främmande sändebud. I rätt vinkel mot Svartmangatan går Kindstugatan, och med den fortsätter vi inringningen av kvarteret CFF syftemålet med den orientering. Här i källaren Himmelstången stacks Lasse Lucidor ner och snett emot ses Helmer Pettersson utanför sin blomsteraffär, en av gamla stans sista trivselbodar. En hundraårig kastanje lyser upp ett Eden mellan icke påträngande husväggar. Plötsligt är man inne i en tillvaro av lugn och fägring stor som kommer en att häpna. Hur är detta möjligt? Vad har här hänt? Jo, detta är ett mästerstycke i den konst som kallas sanering. Parkytan här har varit en anhopning av byggnader, stall, smedjor och magasin. Alltså helt i stil med den trängselbebyggelse gamla stan med sitt begränsade ytinnehåll hänvisades till. Men med tiden hade dessa gårdshus mist sin funktion. Det gav samfundet Sankt Erik, omvårdaren av vår stad, en idé.
I över 100 år hade sanering av Gamla stan planerats. Radikalast var planen att riva hela eländet. Resa en så kallad modern bebyggelse på Gamla Stadsholmen. Ett ovärderligt historiskt vittnesmål skulle sopas undan av byråkrater och byggmästare. Sankt Eriks sanering av kvarteret Sefers visade på en förnuftigare metod. En filmare stod år 1936 på Kinstogatan och siktade in sig på tyskans torn. Och därmed är det hög tid att låta den verkliga experten på kvarteret Sefers, Sankt Eriks dåvarande sekreterare Gösta Selling, komma till tals. 30-talet var en bekymmersam tid för Gamla stan. Stadsdelen var förfallen. Bakom de ståtliga portalerna och vackra fasaderna, i skuggan av slottet och börsen, fanns det urusla bostäder, mörka illaluktande gårdar med torrdass, soptunnor och råttor. Det var modern slum i historisk infattning. Förfallet bara ökade. Stora våningar styckades. Det fanns sällan några moderna bekvämligheter i husen. Affärslivet tynade, bara spritlangning och fylleri florerade. Det hade länge varit tal om en sanering, men ingenting hade gjorts. Alla var ense om att Gamla stan med sin medeltida stadsplan och sina historiska minnen borde bevaras och rustas upp. Men hur det skulle gå till, det visste man inte. 1930 slogs det larm i pressen och det ordnades opinionsmöten. Man klagade på de dåliga bostäderna, de många usla ungkarshotellen, på pilsnercaféer. Det saknades lekplatser för barnen och frisk luft för alla inne i stadsdelen. Det var just då som samfundet Sankt Erik började fundera på att försöka ta ett initiativ som kunde visa hur en sanering borde göras för att vända den oroväckande utvecklingen och rädda Gamla stan. Det sattes igång en utredning som i all tysthet höll på i flera år. Vi började med de inre delarna och inriktade oss först och främst på det stora kvarteret Sefev som Gunnar Skoglund visat. Enligt hälsovårdsnämndens bostadsinspektris var Sefevs ett av de sämsta kvarteren i hela Gamla stan med ovanligt undermåliga bostäder, små mörka gårdar och ett par illa skötta ungkarshotell. Arkitekten Albin Stark och jag gjorde upp planer. Han ritade ombyggnadsförslag och gjorde kostnadsberäkningar. Vi tänkte oss att man skulle riva en del sena och gårdshus, restaurera gathusen och så skapa en planterad gemensam gård för hela kvarteret. Det skulle kunna bli en grönskande oas i den parkfattiga stadsdelen, tyckte vi. Det fanns en större och ljusare gård innanför nummerlotteriets gamla hus där Bellman en gång tjänstgjort och där nu kontrollstyrelsen inhystes. Den gården omgavs av stall och vedbodar och där strävade två kastanjer mot ljuset. En brandmur var genombruten och släppte in lite ljus till grannen. Stockholms stad fann att vårt förslag var tilltalande och borde genomföras. Den gemensamma stora gården borde skapas för att ge luft och ljus åt kvarteret samtidigt som man rustade upp de gamla gathusen. Stan lovade på hösten 1935 att lämna de billiga lån som var nödvändiga för att täcka förlusterna. Till att börja med trodde man att de enskilda fastighetsägarna själva skulle följa samfundets exempel och sanera sina hus. Men det fanns tyvärr inte något intresse för saken. Kameran söker sig upp längs murarna för att fånga en ljusglimt som inte når in i bostäderna. Den lilla gårdskvadraten fylls av soptunnor och skräp. Dimensionerna anges av en ölgubbes replik. Det är precis lagom för en man och en pilsner. Vid den tiden fanns det gott om lägenheter runt om i Stockholm och det var inte så svårt att tömma husen. De gamla hyresgästerna lämnade gärna sina mörka och omoderna bostäder och den 1 oktober 1936 stod alla husen tomma och saneringen kunde sättas igång. Så började rivningen av gårdshusen, sammanlagt blev det 10-tal. Det var ett besvärligt jobb i de trånga utrymmena. Men byggnadsfirman Zetterbergs arbetare var skickliga. Dammet från rasade murar och gamla fyllningar låg länge som ett moln över kvarteret, men dämpades genom flitigt sprutande. En fördel var att lastbilar på 30-talet ännu var ganska små, så att de kunde köra in genom de smala, trånga portgångarna och lastas direkt in på gårdarna.
Hela ombyggnaden gick festen ovanligt fort under ledning av den rutinerade verkmästaren Gottfrid Johansson. Spring-Johan kallad eftersom han alltid var på språng. Redan den 1 april 1937 kunde de första hyresgästerna flytta in i de restaurerade lägenheterna och ett halvår senare var alla husen färdigrestaurerade. För att markera tomtgränser lades det in en liten damm på den stora gården och i den planterades både vattenväxter och guldfiskar. Den gamla brunnen rensades upp och fick en ny överbyggnad. Både i dammen och i brunnen brukar turister offra en liten slant. Och dessa pengar har i regel räckt till föda åt guldfiskarna och även till några nya fiskar. Måsarna brukar nämligen flyga in ifrån strömmen då och då och ta sig ett mål ur dammen. Planteringen och dammen blev inte klara 1936, det var strejk det året. Men året därpå var gården planerad och planterad. Säg, får här 70-talets filmman göra en inbrytning i det jobb kollegorna 30-talet har gjort? Ber att få komplettera med fotografering av en gårdsflygel från ett av medeltidshusen på Köpmangatan. Med den utvidgade en köpman sin rörelse, fick lagringsutrymme med stor vindsvåning och därunder en ståndsmässigare bostad. Det skedde som synes år 1598. Av de inre saneringsåtgärderna fick 1936 års filmman bara med rivning av ett innertak i den gårdsflygeln. Den rivningen blottade ett bjälktak som alltså bestämt kan dateras till byggåret 1598. Under detta ståtliga tak bor nu den herre som var den första hyresgästen i det sanerade kvarteret. Det är ingen mer eller mindre än filosofie doktorn och docenten Olof Byström, Bellmansforskaren och styrande ledamoten i sällskapet Ivo. Inne i det som återstår av kvarteret Sefefs sanering, det Bartelska och Törnerska husen. Det 70-talets jobb leddes av arkitekten Erik Stark, son till arkitekten Albin Stark, 30-talets storsanerare. Samfundet Sankt Erik har satt igång ett stort arbetslag. Arkitekt, konstruktörer, byggmästare, antikvarier, byggnadsnämnd, expertutskottet för Gamla stan, brandchef, sotarmästare och många fler som efter ett par års intensivt arbete kommer fram till en plan för ombyggnad eller i detta fall en restaurering. Trots alla förberedelser är det med stark spänning det verkliga jobbet sätts igång. Vilka överraskningar väntar? Vad ska vi hitta? Vilka svårigheter stöter vi på? Dateringen av portalen kan vara enkel. Pilljobbet att återställa ornament och krigiska figurer kräver skicklighet och tålamod. Fynden var många. Under de första byggveckorna hittades här mer än ännu nära 4 decennier i Gamla stan. När fynden hopar sig kommer svåra avgöranden. Till vilken tid ska man återställa? Ett vackert målat bjälktak eller ett mycket ovanligt stucktak? Ständig påpasslighet krävs, främst av hantverkarna som här mer än någonsin måste samarbeta. Futten där jobbarna har sitt tillfälliga hem färgas av miljön. Här ett gammalt praktgivak från 1600-talet. Efter maten kommer kanske chilileken fram nu, som för flera hundra år sedan. Här stod en gång en kakelugn, kanske lik den vackra blå, som nu ska värma både kropp och sinne. De vackra vita marmorplattorna låg på 1700-talet på annan plats i huset. Det finns många exempel på att äldre tiders ombyggare var aktsamma om fint material och ofta återanvände detta i nytt läge. Här rivs en gammal bakugn där bagaren Schumacher sägs ha gräddat sina första berömda bröd. Enstaka detaljer kan hjälpa till vid datering. Tidningar ger information på ett från början inte tänkt sätt. Fasaden kunde restaureras tack vare en antikvarie, Gerd Fogdes skarpa blick, när hon hittade gammal puts och färg på 1640-talets fasad.
Tak och vindar bildar sin alldeles säregna värld, så helt skild från grändernas, bara 15 meter längre ner. På vindar finns mycket att ta vara på. Bjälkar, tegel, takvinklar samverkar inte bara estetiskt utan också praktiskt. Att mura en spis och en trappa av medeltidstegel är att spara material i samma anda som 1600-talets och 1700-talets byggare. Ja, ja. Men här överraskas gamla stan en tidig morgon av den mastodontiska anda som i så hög grad kommit att prägla det senare 1900-talets byggare. Den på brända tomten, tungt ställda mekaniska jättegiraffen ska ur ett trångt prång hämta upp den byggnadshiss som har varit oundgänglig. En verkligt spännande balansakt får man uppleva. Man kan alltså säga att den omfattande tidskrävande saneringens grovgöra nu är avslutad. Det återstår bara en del finputsning. Den finaste estukatören Dönkvist snart färdig med. Ett takornament av en 1600-talsmästare. Efter välförrättat värv och med indragen hals lämnar mastodonten Stadsholmen en kolosskaross som frestar på denna Brunkebergsåsens utlöpare mer än alla de på sitt sätt väldiga vagnar som 15, 16 och 1700-talens stormän sammanlagt tyngde och trängde gränderna med. Och nu är det fritt fram för alla vår tids omhuldade fordon, det så bekväma, snabba och så luftförorenande. Det för de nya hyresgästerna till det törniska och det baltiska huset. Under ett framtaget bjälktak från 1500-talet har nu antik- och konsthandlare Ragnald Sedell en del av sina skatter förvarade. Kanske kan det sägas vara en rationalisering, effektivisering av ett utrymme som de forna jägarna, skotten Blasius Dundi, fältmarskalken Axel Lilje och den mäktige köpmannen Hans Battels firade fester i. Denna himmelska syn möter hans blick då han av morgnarna vaknar i sin säng. Dagens ljus silas in över honom från fönsteröppningar i färgfager blomning. Handelsman Bartels hissade upp sina varor till det förnäma husets vind som nu är inredd till en paradvåning. Arkitekten Kurt Strelenert och hans fru Fred Sparre har från en villa i Saltsjöbaden flyttat till det Bartelska husets två översta etage. En boning av både storhetstid och trevnad. Detta är en fönsternisch mot Köpmangatan i en våning av omisskännlig 1700-talskaraktär. Under fönstren är lekande barn behagfullt skildrade. Det är dessa kvaliteter som pekar på att här har samma konstnärer som Tessin i sina palatsbyggen anlitade varit verksamma. Det känns följdriktigt att huvudstadens trägnaste vårdare av dess kultur, samfundet Sankt Erik, har sitt högkvarter i denna boning. Får jag presentera det styrelsen? Ordföranden, regeringsrådet Järn, stadsantikvarie Sackrisson och bredvid honom skattmästaren Nerman, fastighetsförvaltare Håkansson, stadsbyggnadsdirektören Sidenblad, Harald Ravner, författaren Fågelström och docent Byström. Nerman, stridsmannen och skalden Tureson sitter mitt emot Gösta Selling, förre stads- och riksantikvarien, vid sidan av Holger Blom, förre stadsträdgårdsmästaren. Och Olof Byström har jag förut presenterat där han tronade under sitt bjälktak med Bellman och Särgel. Bo Anker, militärmusikbiten, radioman och Sjöberg, antikvarie med skärgården som specialitet. Bo Grandin, kulturpenna i Dagens Nyheter, och Stig Fågelmark, överintendenten för slottets husgerådskammare.
Den protokollsläsande Harald Wravner är Nordiska museets chef. Alla dessa Stockholms höjdare fullföljer de föresatser varmed samfundet Sankt Erik vid sekelskiftet bildades, nämligen bevarandet av Stockholms natur och kulturvärden. Justitia vakar med en tavelkopia över Sankt Erikssal, men i lägenheten mitt emot hos operaentusiasten fru Lind svävar hon i original, en målning av Ehrenstrahls skola. Ovanpå Justitia bor ett lyckligt par. Före saneringen var här lägenheter på ett rum och kök. 22 sådana var på ett provisoriskt, primitivt sätt uppslagna i det gamla patricierhuset. Nu med alla moderna bekvämligheter. Här utanför på den kastanjebärande platsen skådas som ett mirakel en häst. På den tid sådana varelser var allmänt förekommande i gamla stan skulle detta kök ha tett sig som en otrolighet. Så här skulle det se ut och ser allt jämnt ut i en fastighet snett över Kinstugatan. Ingenjören Burells nyinredda, högeffektiva köp med alla moderna bekvämligheter är en tankeväckande kontrast till tidningsutbärare Fredrikssons spiselvrå, en trångboddhetens tillvaro där obekvämhet och matdos utgör trivseln. Det Törnerska huset. Här har arkitekten Harald Tavelin sin verksamhet. Han ska skapa en kyrka åt invånarna i Vårby. Han har hjälp av sin son. Deras arbetsplats ligger på grund från 1450-talet. En stadens borgmästare uppförde det nuvarande huset i slutet av 1500-talet. Och ungefär 100 år senare drog en annan borgmästare in här, nämligen den betydande herremannen Olof Hansson Törne, adlad Törneflykt. För mer än 30 år sedan låg här en grönsaksaffär som konkurrerade med den snett emot i Kinstugatan 7 liggande boden med samma slags varor. Den är alltjämt kvar och sätter färg på tillvaron i gamla stan. Varje morgon kommer färska grönsaker till Helmer och Margit Petterssons trivselaffär. Margit började som biträde i den, men 1944 övertog de den och året därpå fick de en lägenhet i huset, en bostad på gammalt gamla stanvis. En sanering av kvarteret Cassiopeia för att få till stånd en gårdssamfällighet med Stockholms stad som överhöghet är avskräckande för de privatägda husen. Någon lustgård som grannkvarteret CFFs kan antagligen Cassiopeia ej bli. Men med förflyttning till Österlånggatan kommer man i ett bättre humör. För där finner man det finaste exempel på samfällighet. Fastigheten Österlånggatan 16 är förenad med i kvarteret mitt emot liggande Baggensgatan 15. Här försiggår en sanering av ett annat slag än den som hittills har skildrats. Innan den här lokalen blev kontor var det en mjölkaffär. I den bärande väggen slogs det upp en dörröppning, en som det har visat sig obetänksam åtgärd. Den har under åren förorsakat en sättning i huset som en igenmurning nu ska motverka. Mannen invid muraren är arkitekt Hilding Lögdberg, en av de tre som äger fastigheten. Han har bott här i 18 år och varit ägare i 8. Under de åren har han och hans kompanjoner varit sysselsatta med saneringsåtgärder enligt regeln råd och lägenhet. Anna Bolin, som välkomnar oss upp i sitt fönster, har bott här i 40 år. Hon är en kändis, inte bara här på Österlånggatan, utan hela gamla stan. Vi gör visit hos Sjöanna, så kallad, därför att hon under hela sitt verksamma liv har tjänstgjort på sjön. Nu har hon fått lov att slå sig till ro i sin lya på Österlånggatan, ett rum och kök. Hilding Lögdberg satte den nerslitna bostaden i snyggt och effektivt skick utan att hon behövde flytta på sig.
Den gamla rökiga, osiga köksvrån blev som ett finrum med eldspis och kylskåp. Det blev inte bara fintapetserat i det gamla kyffet. Det blev stadigvarande värme utan braspassning och ängslig spjälldragning. Visst verkar det i den ledbrutna kroppen, men sjöarna känner att hon fått ankra i god och säker hamn. Ägaren, vårdaren av Baggensgatan 15 på gamla stadsmurens grund, ilar många gånger om dagen i trappan ner till huset Österlånggatan 16, stående på den ursprungliga Saltsjöstranden. En trappa upp där har han sitt arkitektkontor. Det håller den stil av måttlig modernisering, den aktsamhet av det gamla som iakttas i de två husen. Det är på Baggensgatan med medeltida anor. Det är på Österlånggatan från Vasarnas tid. I sitt nuvarande skick kan båda dateras till början av 1700-talet. Sjöutsikt genom Drakens gränd. Den utsikten har Rute Meire, en konstnärinna av det mest säregna slag. En mångsidig kvinna som inte bara förbluffar med handarskicklighet, utan också med anpassningsförmåga. Titta här. Dessa skiftande skapelser visar väl om något på ett ovanligt rikt register. I ett hörn av sitt kök har hon sin verkstad. Hon är änka efter Jan de Meire, en holländare som kom till Sverige för att uppenbara sig som mästare i porträtteringskonst med kamera. Hans Rut, snart 80 år, gör sina porträtt i trä. Går vi över Farstum så finner vi en trivseltillvaro av något annat slag. En genuin gamla stanslägenhet på ett rum och kök. Pynt och prydlighet är förhärskande här. Kökssoffan är praktkatten Pontus reservat. Här har Axel och Emma Olin i ett 30-tal år framlevt strävsamma dagar. Båda är komna från Dalarna. Emma är nu pensionerad från sin restaurangtjänst och Axel från Banankompaniet. De har flitigt prytt sin kammare. I 14 år omhuldat sin katt Pontus så att han kommit upp i en vikt av 14 kilo. Världsrekord för katt. Axel och Emma har inte som så många andra gamla stansbor saneringsförjagats till förstädernas betongceller. De behöver inte längre anlita vinden för så kallade dassbesök. Men de är välkomna att här idka sällskapsliv i den inrättade vidfamnande ateljén. Stolta stad, Bellmans triumferande hyllning svävar över Stadsholmens gränder, torn och tind. Samfundet Sankt Erik räddade, kan man gott säga, gamla stan med sitt saneringsinitiativ. Arkitekt Hilding Lögbergs varsamhet om dess hus och människor ger oss gott hopp om att gamla stan ska få förbli alldeles små holmars ära, som Skogekär bergbo på 1600-talet utropade, och den stolta stad Bellman 100 år senare besökt.